Ett. Två. Kör. De är iväg, varit galopp i inledningen, 8 Little Red Girl, till ledningen 1 I'm Alice, utvändigt 2 Poigi, tredje spår Sugar Prince. Längre ner finns nummer 6 Gazella, invändigt Sedition och Sofin har på sin utsida 5 Butelicious Face. Där finns också Tritisha nummer 7, stor lucka till 8 Little Red Girl. I'm Alice håller täten, Poigi finns på utsidan nummer 2. Lugnt och behagligt tempo har vi där framme med tredje hästen. 3 Sugar Prince, upp som fjärde 6 Gazella. Där finns Sedition och Sofin tillsammans med Butelicious Face. 500 meter då övertar 2 Poigi, 1:21,7. Upp där utvändigt 3 Sugar Prince, I'm Alice i rygg på ledaren. Där finns i andra spår 6 Gazella, invändigt Sedition och Sofin. Där finns i andra spår 5 Butelicious Face. Avslutade gör 7 Tritisha. Fortfarande stor lucka till Little Red Girl när vi nu har 1300 meter hem. 2 Poigi. 3 Sugar Prince är det första paret. I'm Alice sitter i rygg på ledaren. Har i sin utsida 6 Gazella. Vi öppnar varvet där på tiden 1:20,9. Då tar Sugar Prince över kommandot när vi nu ska strax ut på slutrundan. Gazella följer utvändigt. Vi har Butelicious Face där i andra paret utvändigt. Där finns också Tritisha, Sedition och Sofin avslutar i ett andra spår. När vi nu strax ska ut på den sista bortre långsidan, Sugar Prince, utvändigt Gazella, Butelicious Face, Tritisha, vi har där också Sedition och Sofin. Vi går ut på den sista bortre långsidan, strax har vi passerat 1500 meter. Sugar Prince, Gazella pressar på utsidan, ser ut att ha ett litet övertag. Butelicious Face följer där som tredje, 19:7, 1500 meter. Tritisha nu uppe som fjärde, har i sitt släptåg Sedition och Sofin. Då in i svängen, Gazella tar över, upp som andra, Butelicious Face. Vi har där som tredje Sugar Prince. Där finns Tritisha, Sedition och Sofin väljer invändning bana. När vi nu har dem i 300 meter kvar, Gazella försöker att rycka undan. Vi har där bakom Butelicious Face, Sugar Prince. In mot upploppet, Gazella med klart grepp om grejerna. Butelicious Face följer som andra, Sugar Prince som tredje. Vi har nu med 100 meter till linjen, även om Butelicious Face närmar sig sista biten, så ser segern ut och blir klar. Det är Gazella Perssons strike 2, vann med Kalmar igår, vinner före 5 och 4. Ja, då fick Jessica Sidbeck träffa Gazella i lopp igen och det slutade som förra gången, vad jag kan förstå, då med seger. Ja, det var roligt. Hon var fin. Ja, du gick fram utvändigt. Varför kvar här? Ja, men jag vill inte störa hon så mycket. Hon kände sig himla fin så att, ja, det var valet. Jag tyckte inte att det gick så speciellt fort heller, utan ja, jag litar på min häst jag körde. Ja, och det känns som att det finns lite mer i den här. Ja, men det är en jättefin häst där hon. Det finns en hel del kvar, det tror jag. Och din själv som du ska tävla med, du var med i lördags på Gävle. Hur gick det, tycker du? Ja, men jag är jättenöjd. Han gick nytt rekord och fick ju aldrig vila någonting. Jag hade 18-19 där in i första kurvan, utgången av första kurvan. Och jag visste att du skulle gå fort, men kanske inte riktigt så fort. Så att, han gick ju 24 av de första 1700-1800 metrarna, men han fick ju aldrig vila. Men han har tagit loppet bra och gått framåt. Fantastiskt fin känns han. Farmpilot och Jessica kommer igen och stort grattis till det här. Jajamän, redan på måndag. Då ska vi prata med en. Vi tar vi en. Kvinnorna begriper ju mest. Kom och ställ det här nu. För, ja, Gazella vinner igen. Ja, det var underbart. Är du med och tränar och kör? Jag pysslar mest. Pappa och Stefan som kör. Var du med igår när ni vann? Var det Bollnäs som vann? Nej, vi skulle väl åka ner och titta, men det vart lite annat. Så att... Men sådana här kvällar gör det ingenting om det är 10 000 eller 100. Det är bara roligt, eller hur? Ja, det här är ju vår egen uppfödning och allting. Så att, ja,
det extra då faktiskt. Och så precis som på Solvalla, ett glas champagne efter segern. Ja, precis. Det sitter fint. Grattis. Tack snälla. Tack.